2205 för enkla. Det har vi här nu allihopa här. Ska vi ta en penna där. Börja med den. Kom ihåg att när man har parentes och sen man har siffra före, så man måste multiplicera in dem först. Så. Alltså multiplicera den som är utanför parentesen med varje term. Så jag kan förenkla den här nu då. Eller multiplicera in, så har jag x upphöjt till 2 plus 3x. Sen jag har den här negativ 2x där. Sen förenklar jag ännu mer, så får jag x upphöjt till 2 plus x. Därför att vi har 3x minus 2x där. Titta på b. Det är samma sak där. Vi måste multiplicera in den. Men vi har 7 före. Så vi måste använda först den där 7. Plus x gånger x är x upphöjt till 2. Och sen vi har x gånger negativ 5 är negativ 5x. Jag måste skriva 5 på rätt sätt. Plus x. Sen förenklar vi ännu mer. Vi har x upphöjt till 2. Vi kan inte göra mer än det. Sen vi har negativ 5x och x. Ja, negativ 4x. Sen har vi 7 som är inget mer. Så ganska ensam, så bara skriva om det. Se. Har vi 5 gånger x är 5x. Nej, skulle skriva på rätt sätt ju. Där är det till. Så 5x. Sen har vi x gånger x blir x upphöjt till 2, positiv alltså. Och sen vi har negativ x gånger 3, negativ 3x. Sen förenklar vi. Så har vi x upphöjt till 2 plus 2x. 5x minus 3x är 2x. Och sedan, det sista, det har vi. Vi måste multiplicera in x till varenda. Och det är samma sak här. Vi måste multiplicera in x till varenda term inuti parentesen. Okej. Så x gånger 3 är 3x. Sen x gånger negativ x är negativ x upphöjt till 2. Så blir det minus. Och sen plus. X gånger 3 är 3x. Sen x gånger x blir det positiv x upphöjt till 2. Sen förenklar vi. Vi har negativ x upphöjt till 2 och positiv x upphöjt till 2. De tar varandra. Då blir det 0. Sen 3x plus 3x. Det är bara 6x kvar.